Hej och välkomna till en ny video. Idag ska vi göra godis med Poppy. Godis ska vara gott. Vi ska smälta dem och sen ligger de i Poppy. Så sen efter när vi har ätit upp dem, då ska vi pussla med pusselgrejer. Man kan göra Olof eller allt som helst vad man vill ha. Ses! Hej då! Hej då! Vi ska dela alla färgerna. Och jag fick en godis som pappa. Ska vi inte dela nu på det här? Ta alla orange här. Kroj, vi ska inte äta upp allt nu. Så. Jag väljer alla gröna. Vad är gröna för något? Får vi se? Det är päron. Får vi se? Jag tror det. Får vi se? Det fanns apelsin, ananas, äpple, jordgubb, citron. Citron är de gula. Jag vill ha de gula för jag älskar citron. Och det fanns hallon. Så nu har vi lagat dem, eller vi ska dela dem, och nu ska vi lägga dem här. Nej, vi måste ju smälta dem först. Ja. Och sen häller vi här. Ja. Det här kommer hända. Tror du de kommer smälta? Ja. Men kolla här. Den håller på att smälta. Gör den det? Den har redan smält, eller hur? Det ser ut som taco. Får jag pappa lite? Ja, det får du. Den, kolla! Den har smält. Den får vi lägga först här uppe, eller hur? Den som är fast röd, eller hur? Ja. Fast blåa. Men vi kan göra på den här. Ja. Så, den om det räcker. Jag tror, jag vet inte, det kanske räcker till båda två. Det här är min och det här är Chloes. Ja. Den gröna kan vara blå, eller hur pappa? Den gröna kan vara blå. Jag kan inte röda. Blå mamma. Cellins. Ja, den är slut. Den kan vi ta här. Vi kan ju ta grön. Aj! Den grön är blå. Lampa, mamma. Lampa. Aj. Jag tappade den. Vilken färg ska du ha nu? Nu ska vi ta orange, va? Eller? Eller vit tar vi? Ja, vi tar vit. Okej, nu tar vi orange sist här nere. Vänta, Klo. Okej, den här är min pappa. Som du vet, du kommer ihåg. Här! Som du vet, du kommer ihåg det här som var min. Alltså ni får ha, jag tror inte det är mycket kvar. Chloe får ha sin, jag vill ha min färg. Mamma, glöm inte ha här. Vänta. Ska jag göra till dig också, vänta pappa. Gör till båda. Orange. Orange. Och. Mamma. Ja. Slimma pappa. Det är ingen fara pappa. Så bra ut. Nu är det färdigt. Det är ju frysen. Kylskåpet. Ja. Så. Då får vi det här ett tag.
Jag vet inte säkert. Röda. Jag vet inte säkert. Vi har fixat vårens saker nu. Vad är det för saker? Poppigt och godis. Har vi gjort? Poppigt godis. Ja, så ni kan komma och titta hur det ser ut. Så ser de ut. Vi får vänta, de är fortfarande mjuka. Gott. Väldigt gott. Så nu har vi hämtat våra pusselgrejer. Ja. Är de här? Vad har du då? Nej, de är inte här. De är i garaget. Jaha, då får vi gå och hämta dem då. Så. Vi hämtar. Kolla. Oj, den var jättekonstig. Pysslar ni nu? Jättehopp. Vad fint. Det är konstigt. Hej då. Hej då. Hej då.